Tjärs allihopa, det här är Gretchen ifrån Viking Cinderella. Så här är det, den här veckan fyller jag nämligen år och det måste firas högt och lågt överallt. Och jag kommer fira det ombord på fredag, den 14. Men redan innan det ska vi bälla upp lite och det innebär att imorgon torsdag den 13 mars så kan man chatta med mig på Viking Lines Facebook-sida. Och det gör man då alltså mellan 12 och 1. Man har förberett frågor, man har inte förberett frågor. Jag har förberett svar, jag har inte förberett svar. Det kommer bli helt galet, det kommer bli fantastiskt. Alla kommer vara med, alla kommer vilja vara med. De som inte får vara med, ja, de får skylla sig själva helt enkelt. Men vi ses imorgon på, här på Facebook-sidan för Viking Line. Klockan 12 till klockan 1. Och då ska här chattas, kan ni tänka er. Och ja, vad ska jag säga? Grattis till mig själv för min födelsedagsvecka. Lite så tänker jag. Ha det härligt så ses vi. Puss och kram från Gretchen. Jag som är Gretchen.